Tjenare och välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag kör vi lite CSGO faktiskt. Och det kommer bli nice. Det kommer bli något nytt på kanalen där jag spelar CSGO. Så ja. Det är för att jag gillar CSGO, så jag gillar och ja, så. Det känns kul att spela in det liksom. Typ. Så ja, jag är ganska bra på att spela, helt okej är jag. Jag är ingen noob, tror jag. Okej, ja, det där var ju dåligt. Bara för att jag sa det, men ni fattar. Kom igen. Så. Men jag är inte jätte... Jag är ganska bra på det spelet. Okej, nice. Men det finns ju folk som är bättre såklart. Jag kan ju säga att jag ljuger inte när jag säger det, men vad var det, 45 eller 40, 46 kills är mitt rekord i kompmatch då. Det var en gång jag fick 46 kills i en kompmatch. Och det var helt insane. Och då vann vi den matchen, så att det fick man mycket XP och sånt för liksom. Så jag kan visa min rank sen. Jag kan ju säga, men jag kan visa bara. Jag kan ju samtidigt visa hur många vinster jag har och sånt. Wingman och konto. Jag hade tänkt att köra en wingman match den här matchen. För att bara... Nej, hur mycket... Okej, träffade inte två gånger. Men jag kör bara en kort. Så här har vi 94, silver 1, 16. Men jag tänkte att vi kör en liten kortish video här på CSGO typ. På en wingman match. Så får jag se om ni vill ha mer sånt här. Kolla ju likesen och kommentarerna och så. Dislikesen. Kolla om ni vill ha mer sånt här. Fan. Jag brukar vara bra med... Fan, nu håller jag in. Nu trodde jag det var push to talk. Och då höll jag in en och då sa jag det till han också. Fy fan vad stelt var jag. Men jag brukar vara bra med uspen alltså. Men vad fan. Nej, nu går det inte jättebra. Den här kommer vi förlora den matchen. Det här går inte alls bra. Det här går inte alls bra alltså. Åh herregud. Hur sätter han headshot där, headshots därifrån med P90? Kom igen nu, klatscha där nu. Isa. Ja men vad fan. Sånt kan man inte förlora. När man har liksom siktet. Alltså Det här kommer inte gå bra. Men det blir en liten mellankort video här nu på CSGO när jag kör en wingman match. Så ja, så får jag se helt enkelt om ni vill ha mer. Vill ni ha mer så kommer det bli någon wingman match då och då. Någon wingman match video. Och så kommer det väl bli lite komp och sånt då. Det kommer väl bli mest kompmatcher, tror jag. Mest kompmatcher kommer det bli. Så ja, då måste jag koncentrera mig här nu. Fan också. Skit, ja. Det här går ju inte jättebra om man ser så. Det är bara för att jag spelar in nu så ska jag förlora och vara sämst. Ja, enkel, det är nice, han också. Shit, det här var inte bra. Vi kommer förlora detta 100%. Träffar då kanske? Varför, hur kunde jag träffa ett skott där? Jag hade ju liksom... Jag siktade ju på liksom fötterna, bena. Men det ska ju träffa. Riktigt bra. Måste vara snabbare. När man hör att han plantar så... Det är då du ska gå fram och skjuta när han sitter där och plantar. It's okay. Det var bra försök här, för han tog igen, eller hur? Menar, hur många tog jag egentligen? Let's get this over with. Ah, fan. 5-0. Det... Jag tror vi kommer förlora detta. Det känns ganska kört, typ.
jag blir så förbannad och trött på det här alltså. Man vill liksom vinna och så, och det, ja, alltså det var helt okej om de kanske ledde med 4-2. Men liksom 6-0, vi blir utklassade, eller vad ska man säga? Det är svintråkigt. Vi är så jävla förbannade alltså. Det är rage incoming typ. Men hur är det ens möjligt att man inte träffar någonting? En kula att träffa. Ah shit, nu tar jag. Fasen. Ja, men hur är det helt sjukt? Alltså, det är ju helt sinnessjukt på riktigt. Oh, men, oh my god. Bra, tack. Go right. Jag tror det är bäst att gå höger. Jaha. Kan han inte skilja den på höger och left eller vad? Jag vet inte. Okej. Okay. Ah shit. Men jag gör en liten mellankortis video här nu. På en wingman match. Så får vi se om ni tycker om det. 0-8-0. Den här videon blir ganska kort. Så jag tror nog det får bli en till match efter den här. Annars blir den för kort. Så det får bli en till match efter det. Annars blir den för kort. Eller det beror ju på om vi tar det kappen med 8 vinster på raken, men det tror jag inte. Det blir en till match efter det. Då kanske vi kan vinna också en match i alla fall. Och så. Så blir inte videon så kort. Hur, alltså det här är helt sinnessjukt. Ja. Ja, om ni inte såg innan. 16 vinster där, guld nova 3, 94 där, silver 1. Jag har varit i silver 2, men av någon anledning direkt i, för jag blev så här silver 2 igår. Och direkt bara för att jag förlorade en match så gick jag ner till silver 1. Så jag ligger på gräns till silver 2 om man säger så. Ja. Ska ta och köra igång en till match nu. Vi syns sen om en stund när vi har kommit in i en match.
let's roll. Så, då har vi kommit in i match då. Nice. Det är så tråkigt att man behöver vänta så länge för att komma in i match liksom. Är det 2 minuter? Jag menar, fan vad tid jag ska ta. Det där var dumt. Oj, oj. Lol, varför? Hej, nice. Bitch. Hello. They go outside. Vi ser om vi kan vinna den här matchen. Hoppas det. Lite tråkigt att förlora båda matcherna i en video. Va? Hur kunde jag inget skott träffa hans huvud där? Det är så jävla random bara. Maybe rush inside with smoke. Yeah, sure. I smoked the left then. Ja, jag tror jag också skulle köpa en smoke där. Ja. What? Vad är det här? Han skjuter in i smoken. Och så helt random bara in i smoken. Och det var inte många skott han missade heller. Hur fan kan han göra det? Helt, alltså, hur är det ens möjligt? Det är sån jävla chansning. Eller så hade han wallhack. Det är helt sinnes alltså. Hoppas han kan klutcha där. Fan. Sorry. It's okay. Nico, maybe. Just this. Pardon. Let's go, let's go! Va? Hur kan det bara ett skott träffas? Alltså det är så... Nice! Sådär, ändå nice. Äntligen. Hoppas vi kan vinna den här. Herregud. Do you want? What? I was offering the famous, but you got. Let's go. Jag vet inte vad han sa det, men okej. Gillar AK. Hoppas vi kan få lite kiss med den här. Det här är helt sinnes. Ja, jag vet, jag siktade sämst där. Ja. Och varför, jag vet. Jag skulle sikta mot benen när man ska... Man ska ju sikta mot benen eller så här fötterna när man ska spraya. Men jag siktade i marken där de första skotten. Så att det var ju bra. Det var ju bra för sitt. Jädra skit alltså. Jag får lära mig att spraya bättre alltså. Jag brukar annars one-tappa bara. Så ja. Men det är ju bra att kunna spraya också, eller? Så att vi kommer förlora matchen igen. Jag tror inte det är jättesällan jag vinner matcher på Wingman. Det är mycket ofta jag vinner matcher på komp. Och det är inte bara för att jag blir carried eller någonting, utan
jag är bra på. Alltså jag brukar oftast liksom få alltså mest kills av alla eller komma tvåa i killscoren. Och då menar jag totalt liksom, så att det är liksom, ja, jag blir inte carry på något sätt. Det är bara en kvar, ja. Nej, vi kan inte förlora det här. Det är en kvar. Det får vi se till att skärpa till oss. Flashback. Där är han. Han har min AK tror jag. Det är läst att han har en AK. Please, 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 please. Jag vet att jag kan köpa den nu, men det är lite onödigt att göra det, för jag har ändå den. Jag klarar mig bra på den här. We shall rule the day. Kanske borde köpa en smoke eller flash på en gång. Oh, ja. Outside, close to you. Det är såklart. När de kommer, men kommer någon håller på att ladda, då kommer personen. Men inte innan man laddar, då kommer inte personen, utan direkt när man laddar, då. Ja, det är bra, det är nice. Alltid så. Jävla skit alltså. Ska vi sitta här och chilla eller? Jag vet inte, det är typ planen, vi måste typ kampa och hålla på, för det är coolt. Så tågen där är easy. Flashback. Han har 7 kills, jag har en. Det här går ju bra. Vad fan gjorde jag där? Ja, alltså, sorry för att jag är så dålig. Det är helt sjukt här. Jag blir så arg på mig själv. Får jag skärpa till mig nu alltså? Just come with me now. Let's go. Kom, jag hoppas att vi kan ta den här och så blir det stopp om 3 i alla fall. Bolt outside. Plant. Planting. Men what the f... Sånt han utsidan? Nice. Sånt han outside. Han kom ju bakom mig för en halvete. Han kom ju in i tunneln. Eller va? Ja, jag vet inte. Ja. Ja, vi vann den i alla fall. 5-3. Han har 9 kills, jag har en. Jag har en kill alltså. Det är helt sinnessjukt. Är det bara för att jag spelar in och jag håller på och pratar, så kommer jag ur fokus. Brukar ju vara så när man spelar in, så kanske man, jag vet inte, kommer du fokus lite grann och spelar sämre typ. Att man håller på att prata mycket och så. Man koncentrerar sig inte på spelet lika mycket. Det kan vara så. Det kan vara så. Hoppas att vi kan vinna den. Snälla. Går han där eller? Han har ju en sniper så... Äntligen. Ace, vunnit skit, ace. Nice. Nu så, nu är jäklar kommer vi i form här. 5-5, nu kör vi. Hoppas ni gillar att jag spelar lite CSGO. Första avsnittet på kanalen med CSGO gameplay då. Så ja. Hoppas ni likar videon och så. Gillar CSGO, för jag gillar CSGO.
Såg han inte när jag kom där på sidan? Såg inte han mig när jag sprang här? Allvarligt, hur blir det informat? Vad med honom ner här? Var det hans kompis? Sitter han då? Ja. Men jag får se. Laddar upp den här videon så får vi se om ni gillar det. Jag hoppas ni gillar det, för jag gillar Cisco och en AFK. Okej. Lol. Is he nice? Nu är vi ändå fullt liksom med cash, så att nu kan vi köpa den 4. Let's get this done. Går gärna där. Ja då. Och där ligger bomben, ja. Såg ni det där? Såg ni det där? Hur kunde ett, två skott träffa? Såg ni det där? Skojar man mig? Det är ju ett sinnessjukt. Let's push now, bro. Skojar du eller? Alltså jag vet, när man springer så kan man flyga mot alla möjliga håll och så. Man måste kunna hantera spray bra, men ändå, det där var inte på sätt och håll. Jag menar, det är så jäkla, jag vet inte. Och så sitter han där uppe, han var ju precis där nere. Åh, fan. Ja, jag vet inte om jag pratade nice. Jag vet inte om jag pratade klart innan med gameplayet då, men med om att ni gillar Cisco, men jag gillar Cisco, tycker om att spela in det, känner jag nu. Det här spelet jag gillar otroligt mycket. Jag har börjat köra det mycket nu efter att jag har köpt ett dator och så, för det laggar inte nu och det funkar perfekt. Så ja, så jag hoppas ni gillar det och hoppas ni vill ha mer Cisco, för då kan det komma lite kompvideos också. Sight, sight. On the left side. Nice man. Can you save it, okay? Okej, okay, nice. 8-6 då. Då har vi tagit ikapp lite grann. De hade ju några runder i början där. Då har vi tagit några runder. Det är nice. Har han seriöst autosniper? Jag tror han har autosniper. Det är det som där. Eller? Nej, är det AK han har? Ja, det är det. Jag trodde först att det var autosniper. Det är det som där. Nej, han sköt två skott bara. Nu är han inte AK. Det är nice. Oj, nu är det sista runda. Fuck, nu är det sista runda. Oj, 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 helvete. Ta den här. Nu är det sista runda. Det här är inte bra, det här är inte bra. Nu måste vi vinna, annars blir det oavgjort. Nu ska du inte titta fram där, va? Nu ska ni två pusha säkert på A. Helt sinnes alltså. Both sides, all sides. 1-3 HP. Right. Bomb has been planted. They are both low HP. No, you're nervous. Ah, men vad i helvete? Fan alltså. Det där var jävligt sämst på riktigt. Vann ingen match. Första förlorade vi och så blev det oavgjort sen. Så jävla tråkigt. Jag trodde fan vi skulle vinna den. Jag trodde på riktigt att vi skulle vinna den där matchen. Det kändes som det.
lite med 8-5, 8-6 där en stund. Något. Jag vet inte. Det kändes som att vi tog i kapp och det kändes som att vi skulle vinna det. Och så låter vi dem komma i kapp och så blir det oavgjort. Så jävla tråkigt. Riktigt tråkigt alltså. Bara, nej, extremt tråkigt. Jag hoppas ni gillar videon i alla fall. Om ni gör det så kan ni likea, subscribe på kanalen. Och kommentera något. Får vi se om ni gillar det jag gör. CSGO och så. Så kan jag fortsätta med lite mer CSGO om ni tycker om det. Kan det bli en kompmatch nästa video eller något kanske. Någon gång kanske jag kan streama eller något. Jag vet inte. Men i alla fall hoppas ni gillar videon. Så hörs vi i nästa video av kanske CSGO.